Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Det här är Rensa smink med mig del 2. Har ni inte sett del 1 så spring och kika på den först. Vi hoppar direkt in i den här videon. Glöm inte bort att prenumerera innan du går. Och så kör vi igång. I den sista lilla lådan, om man säger de låga lådorna, så tänkte jag lägga blush. Och jag tror inte att jag gör något dramatiskt där. Systemet som jag hade dem innan var i de här små grejerna. Och jag tror bara att jag sätter i dem liksom. Jag skulle behöva en jättestor rouge rensning för det här är löjligt. Jag gillar alltså inte ens rouge. Har ni hört eller? Så att det är väl nu då den här. Bort. De här använder jag aldrig. Det är två blushes som jag köpt i Spanien. De får också gå bort. Den här är från L'Oreal, använder jag ju heller aldrig alltså. Bort. Den här gillar jag från Maybelline. Och den här från Elf gillar jag också. De här är mina favoriter. Jag ska se här om jag kan plocka bort. De här från Sleek är så himla fina. Det var så. Nu ska vi se. Jag har rensat och jag har inte köpt några nya rouge alls tror jag. Så de som jag har här i får jag väl helt enkelt ha kvar liksom. Det gör väl ingenting men ja. Jag är ju helt klart på en no buy när det kommer till blushes alltså. No more blushes. Sedan är det dags för bronzer. Så jag tror jag poppar i den här som jag har haft innan. Den här har jag gjort själv ifrån Alex. Oj, nej. Här är jag inget. Så. Jag kan ha en lite bredare där, det gör ingenting. Men. No. Den här har jag i alla fall gjort själv. Och jag tror jag poppar i här bronzers där bara. Jag tror inte det är så jättemycket att diklattra här heller liksom. Tror jag inte. Så jag använder ju aldrig den här. Den får åka. Den här som jag testade ifrån Milani tror jag faktiskt inte att jag kommer att använda igen. Faktiskt. Inte supermycket utrensat men mycket bättre för att jag har inte lagt mina bronzerpaletter och sånt här utan det kommer komma i en kommande låda. Så det känns bra ändå tycker jag. Ordning och reda. Det är nu jag ska berätta för er att det är nu det spårar på riktigt. Jag förstår inte hur det blev så här. Jag har alltså, en sån här låda har jag fyllt med bara singelskuggor och då menar jag fyllt. Och det är slut med det nu. Jag måste sluta hårda highlighter som jag aldrig använder. Men vi börjar med lite så här lätta beslut. Jag kommer att diklattra mina två Jeffree Star highlighters av den enkla anledningen att jag använder dem aldrig. De används verkligen aldrig någonsin. Jag har även en palett från Jeffree Star som jag kommer att, alltså en highlighterpalett som jag kommer att rensa ut. Men de får lämna mig och skaffa en ny familj. Den här har jag hållit kvar vid jättelänge för att den är så himla fin. Det är slut med det också, Makeup Store. Ska vi se här. Jag kommer sätta ner de här som de var där uppe då, förutom att jag har plockat bort lite då. Som jag kan fylla med nya highlighters. Amazing! Sen har jag en hel sån här. Som jag tänkte att jag skulle ta bort några ur, som jag liksom aldrig någonsin ever
ever använder. Jag kommer göra mig av med den stora Glowcomotion, för att det räcker, jag fick en sån här liten i deras julkalender. Så då har jag den ändå kvar, så jag kommer göra mig av med den stora. Jag gillar den verkligen, men behöver inte ha dubbletter liksom. Annars då så är det den här då. De här från Primark kommer jag att rensa ut. De är jättefina, men jag använder dem liksom aldrig. Den här från Kevin och Kwan tror jag att jag kommer att... Nu ska vi se. Ja. Den får också gå till ett annat hem. Amrisis får vara kvar. Nu ska vi se här. Nej men... annars tror jag här, det är mycket Ofra, mycket så... Nej men här tror jag... Alla får vara kvar faktiskt. Den stoppar vi också ner. Som den är. Det går inte så bra för mig va? Jag tror inte det. Sedan har jag en sån här med små. Eller mindre highlighters snarare. Det här vet jag fan alltså. Jag vet fan, hörni. Det är en sån liten hoarder. Glam of Sweden kan få gå hem. Så jag kan få ner den i alla fall. Jaha, några mindre i alla fall. Men vänta bara tills ni får se mina highlighterpaletter, det är ju för fan pinsamt. Men jag plockar i alla fall bort några stycken highlighters, så det känns ändå helt okej. Okay. Ja, det är några fler här förresten som jag har plockat bort. Det känns ändå helt okej, okay. Vi får se om jag hårdar klar dem när jag är färdig. Oh my god. Den här kan jag lägga ner också, den är så liten, det är Ofras. Bra, men det är bättre tycker jag. Wee. Jag svär att några av er satt och tänkte, men vad då det där var väl inte så farligt många highlighters. Nu ska jag visa er alla mina renodlade highlighterpaletter. Alltså det är ju helt jävla absurt. Jag ställer dem här på bordet framför mig och sen så börjar jag helt enkelt plocka ner dem i lådorna. Åh, jag älskar highlighters, det är så jävla sjukt alltså. Sedan kommer det ansiktspaletter, andra ansiktspaletter liksom. Här är en odlad brons, så den kan ju få hamna upp i bronsalådan. Ansiktspaletter, inget utrensat. Jag vet inte ens vad jag skulle ta bort om jag ens försökte alltså. Och det skulle kanske vara den här då. Den här gillar jag inte så mycket. Den tar vi bort, så har vi tagit bort något i alla fall. Oh! Och sen är egentligen liksom den här redan klar. Längst ner här så är det bara en sån här struntlåda. Eller lite bomullsrondeller och sånt. Så det får vara, vad fint! Nu är jag färdig med del 2. Det kommer en tredje och sista del såklart på den här videon. Jag hoppas att ni tyckte att det här är roligt. Jag älskar att göra såna här rensar ut videor. Så vill ni ha fler, let me know. Men nu är den här videon slut. Tack så mycket för att du tittade. Glöm inte bort att prenumerera. Och så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!